Men är du är mer för känsla än jag för är mycket teknik. Mer för känsla än teknik. Ja, ja. Och fan, det är väl alla i allting. I, det gäller väl allt. I alla sammanhang, liksom. Känslan är väl mycket mer värd än tekniken. Det, du väljer alltså fatölen före dubbelipan, kan man säga. Ja, ah, ipan går bort. Det kan jag säga. Ni kollar på Gatuslang Bars. DC Grimstad sitter i stolen. Så gör mitt bästa, det kan jag säga. Se hur det går. Kör! Är det fest i trappen, mannen? Alla undrar. Ingen lapp i hissen, men en lapp på tungan. Grannarna skäller som kampsportshundar. För jag dansar aldrig nykter som Magnus Uggla. Jag önskar att jag hade skrivit den där, men jag har ingen aning om vem det var. Jag gillar ändå när man drar in så Magnus Uggla i rap-gamet. Eller? Magnus Uggla. Rap-game Magnus Uggla. Men vad sätter du för betyg? Betyget på den där, det får också bli en riktig mellanmjölk trea. Vem är det? Vad tror du? Har du någon jag har ingen aning. Nej. Crackson eller Michael Crackson? Eller? Who the fuck is that? Vem fan är det? Vem är det? Har jag missat honom? Michael Crackson? Ja, det här är från en Midas heter gruppen med Shazam och en kille som heter Change. Jag har missat helt alltså. Mm. Sorry, Crackson. På baxade bågar i centrum på rakan. Taggar upp på bakan som morsan tappar hakan. Polan fast på gatan, fick husransakan. Med flyd över gården från muren med knutna lakan. Det vet jag faktiskt, för det är en god vän till mig. Det är Jutte, södra sidan. Den får ju en... tre. Vad tänker du om texten då? Jag tänker att det är en bra line och det är en bra text generellt. Men sen jag känner han för mycket så jag kan inte ge han en dålig, jag kan inte ge han en bra. För då blir det svågerpolitik, så att han får sin trea. Jag valde stil och klass framför weed och hash. Nu kollar snubbar på mig som jag svikit rap. Allt från stela nickar fram till snea blickar. Vet precis var det står, så fortsätt led din fitta. Ingen aning. Vem är det här? Ta betyget först. Ja, det är... alltså, stil och klass och weed och hash. Det är jättekul. Nu kollar snubbar på mig som jag svikit rap. Ja, stackarn. Allt som stela nickar fram till snea blickar, vet precis vad det står, så fortsätt led din fitta. Nej, men den får ju en tvåa. För att ordet fitta är med. Alltså bara därför. Var kan man inte använda det? Det är klart man kan använda ordet fitta, men det känns såhär... ja, det är jättebra. Är det tonåring eller? Vem är det? Anton Christiansson. Rapper. Ja, han! Jag har ingen aning om det. Men det var ju jättebra. En bra tvåa var det. Den här då. Snubbar spelar mangas efter ett pack laddish. Behöver inget sånt om man är Mac Daddish. Du kanske lär dig något om du ser på mig, tro mig. Fråga din brud, hon gick hem med mig efter krogen. Det där är min broder Alpis som har skrivit rakt av. Första femman. Det är en femma. Är det inte en svågerpolitik då? Nej, det där är ingen svågerpolitik. Det här är ju känsla och kärlek. Så det är en femma. Om du tittar på texten då, vad tänker du på texten? Nej, men den är så hård. Det är det. Synd att inte Albis var här, för då hade jag kunnat sagt det till han. Men vet du vilken låt det är? Till och med. Jag tror att det här är några tidiga grejer. Det här är kanske kartellen tider och hela den grejen. Tror jag. Det är Nax första platta. Ja, det är Nax första platta. Okej. Okay. All right. Jo, men nu vet jag att Matar har pratat om den här raden. För att Alpis kom in som en sån här bulldozer. Om man är Mac Daddy. Ja, exakt. Ja, ja. Ja, ja, vad kul. Håller glöden vid liv, utan bensin, utan någon tändsticksask. Vissa går på gräs, vita linjer, som det är tennismatch. Nu vill du stå bredvid, klänga på kändisar, bjuda på vin. De skiter i dig efter stängningsdags. Den är bra. Den skulle jag önska att jag skrev. Ibland kan man ju känna så.
när man hör en rad, man bara, fan den där jag ska, jag skrev. Jävlar alltså. Men ja, den är bra. Det är ju en fyra, rakt av. Men vem är det? Det är en kille som gillar bägarna. Bägarna, det gör jag med. Men det är bäst. Från gröna linjen. Från gröna linjen? Skarpans finest. Ja, då är det Mashy. Eller? Ja, ja, visst. Det är Mashy. Ja, ja, visst. Mashy. Vad kan du berätta om Mashy? Nej, alltså. Yatzy-kungen. Han gillar att lira Yatzy. Dricka bärs och lira Yatzy. Vem gillar inte det? Alltså, jag är inte så mycket för Yatzy, men jag är mycket för bärs. Men ja, det är ju bra. Alla här har ju varit bra, men det har ju inte varit någon som har bara... Oh! Och det är ingen som man bara har detta. Men det ja, var lite blandat där. Tack för mig. Hej. Det här är DC Grimsta. Jag har precis varit här och spelat in lite Gatuslang Bars. Håll koll på den, det finns massa avsnitt där ute. Håll även koll på min och Alpis kommande EP som kommer släppas snart. Allting hittar ni på YouTube. Tack för mig. Hej. Gatuslang.